klart sista dansen. Hey! Måste dra med packad buss till Örebro. Vi får så slita oss från fansen. Hey! Måste dra, men fick vi nåt snabbt om vår tro. Jag känner, titta vad jag hittar på scenen. Jag känner, en trosa i en svensk modell. Jag känner, vad tjejen med de kristliga benen. Jag känner, frågan som spelar till kväll. Halleluja mamma, kom här låt mig gilla mig. Hey! Halleluja mamma, allt om mina lönar sig för mig. Halleluja mamma, knappast tro att det är sant. Jag mötte kvinnan i mitt liv och sån känner likadant. Vem tror du jag kan lura med en dubbelfaktura? Kanske damen på något kontor.